Han avslutade 2017 med att vinna guldbollen och 2018 har fortsatt i samma makalösa takt för Andreas Granqvist. Som kapten ledde han sitt lag till VM-kvartsfinal och stod själv för 2 fullträffar i turneringen. Under sommaren vände han dessutom hem till Helsingborgs IF som han förde upp i Allsvenskan. Och nu avslutade han det med att vara med om att skicka Sverige till slutspel i nationsliga efter tisdagens 2-0 vinst mot Ryssland. Vi står här som vinnare och 2018 avslutas på ett bra sätt. Vi visste att Ryssland skulle spela den långa bollen på Dijuba. Vi dominerar och kommer till mycket chanser, säger han. Jag får inte njuta av det. Ryske Artem Dijuba sågade sitt lag längs fotknölarna, så kan det vara. De saknar ett antal spelare som har en betydande roll för landslaget. Vi trycker tillbaka dem och gör dem nervösa. Det är en mix att de har skador och att vi trycker tillbaka Ryssland. Det är inget snack om vilket lag som är det bättre laget. Vi gick ut med ett stort självförtroende. Vi hade inget att förlora och vågade spela ett offensivt passningsspel mot ett svagare Ryssland. Men något mer spel i Nations League blir det inte för Andreas Granqvist. Jag får inte vara med i Nations League nästa gång, för då lär inte jag fortsätta. Jag får inte njuta av det. Men vi är i pot 2 och det kommer underlätta inför EM-kvalet. Det blir inget mer Nations League i alla fall. Det är väl typ 2 år efter EM, så då har jag kastat in handduken.